Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det ingen flamsig video, det är ingen challenge, det är en vanlig jävla sminkvideo. Det var ett bra tag sedan jag gjorde en sminkvideo, eller en sminkrelaterad video överhuvudtaget. Så jag tänker, varför tittar jag ut, det händer mycket här ute. Så jag tänkte att jag skulle visa er hur jag sminkar mig till vardags. Och samtidigt så kanske jag kan uppdatera lite om vad som hänt i livet sen senast jag satt ner och chitchattade med er. Den första förändringen som har skett i mitt liv är att jag har införskaffat mig en ny kamera. Det är en Sony A6500. Det här är första gången jag filmar med den, så att jag är fortfarande lite så här, försöker få det att funka. Just nu så tittar jag på mig själv i mobilen. Den här är alltså fjärrstyrd från mobilen. Och eftersom att jag inte kan se mig själv, jag har ingen större display, så tänker jag att det är bra att jag kan se mig själv i mobilen. Så om jag kollar ner här ibland, så är det för att jag kollar hur jag själv ser ut. Just nu så har jag en del finnar, jag tror att det är stressrelaterat. Men jag oroar mig inte så mycket för det, eller stressen oroar jag mig för, men jag bryr mig inte så mycket ifall jag har finnar eller inte. Men ibland vill man bara fräscha till sig lite. Min sminkrutin just nu har förändrats rätt mycket. Jag använder ingen foundation längre. Jag försöker låta min hy andas så mycket som möjligt. Inte täcka över allt för mycket. Bara täcka det som jag verkligen vill täcka. Och bara work with a lot of glow. And just freshness. And yeah. Så, vi sätter igång helt enkelt. Jag kommer ha en sån här liten spegel bara framför mig. Jag tror att det blir lättast. Jag har fortfarande inte skaffat en sån där vanlig jävla IKEA-spegel som man kan placera framför sig. Det måste jag inte skaffa. Okej, så det första jag alltid gör är att jag börjar att bronsa upp ansiktet och liksom göra konturerna. Det gör jag liksom direkt innan jag börjar täcka någonting. För att jag upplever ibland när jag täcker först och sen om man ska liksom gå in med bronzer, blush, contour, så kan man gärna flytta runt concealer lite och det gillar jag icke. Så därför så gör jag alltid det först. Och jag använder torra produkter. Det funkar på rakt på hyn utan att ha en foundation under. Man får bara se till att blend. Och den första produkten jag använder är en liten contour färg från Makeup Store. Den här har gått sönder, som alla mina sminkprodukter gör. Den här är extremt mörk. Men det jag gillar med den är att den är kall i tonen. Som ni ser, den är väldigt mörk. Men så länge man bara duttar smått smått i, så ska det vara lugnt. Och den tar jag bara på de naturliga skuggorna. Alltså kindbenen. Den tar jag nästan lite för lite. Men ni ser ju direkt, det gör ju, det gör ju stor skillnad liksom. Okej, så vad har hänt sen senast? Alltså egentligen inte jättemycket. Det händer inte jättemycket i mitt liv, ska jag vara ärlig med att säga. Jag önskar att jag hade åkt på någon fet resa, eller fått ett nytt jobb, eller blivit kär, eller något sånt. Men no. Men det har hänt lite grejer på jobbfronten. Jag har gått över till att helt filma editorial videos på naked.com. Så det är i princip det enda jag sitter med på jobbet. Och med det så får jag ofta åka iväg på resor, vilket är väldigt kul. Jag får åka iväg och filma kampanjer, collaborations med influencers och massa sånt göttigt. Och sen så kommer jag hem till kontoret och så redigerar jag alla de här videosarna. Det är i princip det jag jobbar med just nu, vilket gör att jag ofta inte är hemma och därför inte får tid till träning, YouTube, vänner, städa hemmet och sådana grejer som man måste göra, eller vill göra och måste göra.
Och det är lite jobbigt. Och det är lite stressande för mig. Men man får säga det för vad det är. Jag får göra jäkligt roliga projekt. Jag får utvecklas hela tiden. Jag känner att jag bara blir bättre och bättre på att filma. Och ja, så. Det kommer bättre tider. Det är jag säker på. Om 2 veckor så åker jag till, nu går jag in med en bronzer. Och den tar jag på de andra ställena där man naturligt blir solkysst. Typ pannan, näsan, hakan, ja. Bara för att få upp färgen lite i ansiktet. Om 2 veckor så åker jag till Marbella. Och det blir den första liksom solresan jag har gjort på hur länge som helst. Dock är det för jobb, men jag är någon jäkligt taggad på fint väder. Jag var i Paris och Tyskland förra veckan. Och där var det faktiskt väldigt fint väder också. Det var typ 19 grader och sol. Så att, det var väldigt härligt också. Men Marbella blir lite mer liksom hav och sånt. Nu har jag en tuss på näsan. Och därefter går jag in med en rouge. Den här är från Kicks egna märke. Den har jag, tror jag, använt i en video förut. Men den är väldigt fin för den är lite, den har lite skimmer i sig. Vilket jag tycker är väldigt fräckt. I'm all about the glow, you know. Då börjar jag gå in och täcka. Och det gör jag med två concealers. Båda från The Body Shop. De är 2 olika färger dock. Och det är för att de ska funka dels på olika ställen i ansiktet. Men också ifall jag är lite brunare eller lite blekare. Nu är jag väl någonstans mitt emellan. Jag är väl rätt blek, men jag har tagit brunda sol, tror det eller ej. Jag har inte mycket batteri kvar. Fuck. Så då tar vi lite av båda färgerna. Och först så vill jag gärna ta bort lite rödhet runt näsan. Nu tar jag lite mörkt, skit i det. Och lite runt munnen. Då börjar jag täcka lite finnar jag har här. Utspritt i hela ansiktet som ett litet minfält. Okej. What else is new? Jag ska bli moster, vilket är en väldigt stor och glädjande nyhet för mig. Så glad för min systers skull. Hon ska få en liten bebis i augusti. Kön vet vi inte. Det ska de inte ta reda på. Så det blir en överraskning när den kommer. Men jag är så taggad. I sommar annars så ska jag på 2 bröllop. Mina 2 vänner gifter sig. Så det kommer också bli väldigt kul. Så det känns som att det är mycket man har redan att se fram emot i år. Det här var liksom aldrig ens en finne. Det bara blev någonting som jag gärna ville klämma på. Och jag klämde och klämde och nu är det mer bara ett sår liksom. Inte bra alls. Ja. Då går vi över på ögonbrynen. I nuläget så har jag faktiskt en ganska simpel ögonbrynsrutin. Det enda jag brukar göra är att jag fyller i de områdena jag tycker behöver fyllas i. Där jag tycker att det fattas lite hår. Men jag vill ändå att de ska se väldigt naturliga och buskiga ut. Jag har sagt upp mitt CrossFit medlemskap. Vilket är lite surprising för att jag har ju tränat CrossFit i säkert 5 år eller något sånt.
Men i nuläget så kände jag att det kostar mer än vad det smakar, tänkte jag säga. Men egentligen att jag har liksom inte riktigt tid att träna så mycket och på så bundna tider som crossfiten är. Och då kostar det lite för mycket för att bara vara där liksom i ett par få gånger i månaden. Men däremot så det crossfit-stället där jag var medlem på, det ligger precis vid mitt jobb. Och då har de gjort ett samarbete tillsammans med Naked där vi får träna 2 gånger i veckan för ett bättre pris. Så då har jag hakat på det istället. Det passar mig mycket bättre eftersom att... Vad fan går det här? Eftersom att 2 gånger i veckan är i princip det jag hinner med. Och eftersom att det är mycket resande och så nu också så missar jag även mycket av bara de 2 gångerna också. Men då har jag i alla fall ett bättre pris. Men jag föredrar att träna mer än 2 gånger i veckan. Och därför har jag kompletterat med ett satsgymkort. Och där kan jag vara mycket mer flexibel. Det ligger i stan så det är nära från jobbet. Och det är nära hem. Jag har alltid velat köra yoga. Så det har jag fått in nu. Även pilates, box. Det är så kul. Jag och Filippa gör det ihop. Alltså det är liksom vår prime time of the week. Älskar det. Så det är kul att vi har fått in lite andra träningstyper. Även cross training, men det är ju väldigt likt crossfit egentligen. Vad har vi nu då? Jag brukar även när jag har fyllt i med penna så brukar jag även ta en sån här ögonbrynsgel. Den här är också från Kix. Bara kammar håren uppåt liksom. Så att de blir lite buskigare. Remember, eyebrows are sisters, not twins. Nu kommer vi till min favoritdel i sminkningen och det är glowet. Då brukar jag använda mig av 2 produkter numera. Den ena är Infinity Glass av Linda Hallberg. Och den andra är Liquid Glow från Anastasia Beverly Hills. De här 2 antingen blandar jag eller använder för sig. Men den här är verkligen en ny favorit. Den använder jag ibland på läpparna. Hur nice är inte multiprodukter. Och sen så brukar jag ta lite på handen. Och idag tänker jag att jag blandar med några droppar av den här. Och nu, mina vänner, ska ni få se på glow. Blanda ihop dem så här på fingret. Eller på fingret. Blanda ihop dem på handen. Och det lägger jag på de högsta punkterna. Tap, tap. Tap, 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 tap. Alltså innan så var jag så mycket mer för full täckning och verkligen så här metallic highlight. Och det är något jag inte klarar av längre. Jag gillar att det är ser liksom fresh ut. Det ska inte se för kakigt ut. Och det ska bara vara liksom a glow from within. Ta även lite precis mellan ögonbrynen. Lite på tippen. Ja, nu fick jag fram en liten finne här som jag hade täckt innan. Så. Och Cupid's bow och även hakan. Så går man från törr fnaskig till fresh glow. Nu går vi över till mitt favorittrick och det är att ta en kall brun. Hyfsat ljus, inte för mörk för då blir det kaos. Penna precis under läppen. Det syns knappt men det blir liksom ett litet
plut på läppen. Och sen tar jag även det uppe på. Och här får man vara försiktig. Det kan gärna se ut som att man har en liten musch. Men tar man bara lite, lite. Och sen blandar ut det med sin concealerpensel. Så brukar det kunna bli rätt bra. Nästa steg är väl lite 50-50 för mig. Ibland gör jag det, ibland gör jag inte det. Och det är ju min lilla fricky-fricky. Mina fake-fräknar. Oh, fuck, jag har inget batteri kvar alltså. Okej, kameran dog för att batteriet tog slut. Så jag har laddat den lite och därför kan vinkeln diffa lite från senast. Vad har vi kvar? Jo, det var fräknarna. Vi kan väl göra lite fräknar även fast det inte är någonting jag gör dagligen. Men for the sake of this video, let's do it. Något som jag ville ta upp var jag känner mig lite lost med vilken typ av videos jag ska göra. Jag tycker att det är väldigt roligt att göra challenges. Men jag vet inte hur kul det hade varit att göra det med mig själv. Det hade kanske, men då måste jag nog hitta någon som är en challenge som är rolig liksom att göra själv. För de jag har gjort hittills har ju varit med någon. Och de tycker jag ju själv har blivit väldigt roliga. Men jag har inte alltid någon. Och det är ju min kanal. Så någon gång måste jag vara själv. Och då är frågan, vad föredrar ni att titta på? Är det liksom vloggar? Jag känner ju att det känns som att folk inte tycker om vloggar. Men det kanske är helt fel. Eller gillar ni liksom skönhetsrelaterade videos? Gillar ni mukbangs? Jag tänker att jag ska testa på det här med ASMR någon gång. Måste dock fixa en, oj, fixa en mick tills dess bara. Men alltså, jag har lite små videoidéer, men vad tycker ni om att se? Ni kan väl, om ni har lust, lämna en kommentar på vad er favoritgenre på YouTube är. För jag vill ju såklart göra videos som jag vet mina följare vill se. Då har vi bara mascara kvar. Jag ska böja mina fransar lite först bara. Något jag inte förstår nu. Och så kör vi lite mascara. Jag ska ha från Isadora som heter Big Bold Extreme. Sådana här tjocka borstar är min favorit. Något jag inte förstår nu. Säger för tjärn skrattar. Vanligtvis så skulle jag nu känna mig rätt klar nu. Men jag tänker att vi tar och målar lite läpparna. När vi ändå är här. Why not go all the way? När jag målar någonting på mina läppar så brukar det alltid vara i typ en My Lips But Better color. Den här ska bara vässas, känner jag nu. Nu skulle jag nu säga att jag är klar. Det är så här jag sminkar mig till vardags. Minus the lips, minus the freckles. Sometimes minus the mascara. Nej, men alltså det här är typ så jag sminkar mig ifall jag ska göra någonting lite roligare än jobb. Jag vill tacka för att ni har hängt med mig idag. Om ni har några frågor, funderingar, önskemål, tips, whatever, skriv gärna dem här nere i kommentarerna. Och ni får ha det så bra tills vi ses nästa gång. Hejdå!